Välkommen till TV4. Edström? Ja, hej. Är det Per Edström? Ja, men. Jobbar på TV4. Ja. Med trailerverksamhet. Ja, just det. Ja, just det. Hej. Kjell Eriksson heter jag. Hej. Är det så att du läser en bok just nu? Ja. Det gör du, ja. Ja. Vilken då? Fröken Smilla. Okej, hur långt har du kommit? Jag har kommit till... Ja, det är väl en... Vad ska jag säga? En tiondel kvar av boken. Ja, så du har en liten bit kvar, ja? Jajamän. Ja, för du har kommit... Du vet att den här killen Isaiah i början, han har ju fallit ner för tak. Mm, stämmer. Ja, just det. Så det har du kommit då. Mm. Har du kommit dit där han... hon hittar en nyckel med en liten sugpropp på? Vad gäller saken? Vad är de? Under en vägglist sen så hittar hon massa kassettband. Okej. Okay. Hörru du, vad är frågan om? Och då är det nämligen så att den... Nej, jag svarar mig. Men bara en kort glimt är ju att den här blinde mannen sen som hon tar hjälp av... Det vill jag inte höra. Hej. Det vill du inte höra, nej. Det var växeln här. Jag fick inget svar där. Inget svar där? Nej. Du kan ta ett meddelande. Det ska jag göra. Turk Vid, HWID. Då ska vi se. Han dör på slutet. Han faller ner i en isvak. Vid dör på slutet, faller ner i en isvak. Mm. Ja. Och de sista raderna är... Något avgörande kommer inte till stånd. Det är på sista sidan som det står så. Det kan du säga till honom också att de flesta dör runt omkring henne i handlingen i den här boken då. Och för övrigt så, den är inte så där jättebra så att man blir lite besviken på slutet sen. Ja, då har jag då, det sista raden är, något avgörande kommer inte till stånd. Det står på sista sidan. De flesta dör i handlingen i boken, den är inte så jättebra. Man blir lite besviken på slutet. Mm, jättebra. Det här mejlar du till honom. Det gör jag. Så att han verkligen läser det. Ja. Källan ger igen. Pa, pa, para, para, pa.